han tänkt sig. Kan vi få lite handklapp också och ge sig tack där, Anna. Och backbeat till mig. Jag la benen på min rygg och försökte springa därifrån. Men konstapeln här var snö... Klar, nu tar det längre så. Vi tar det från början där då. Ta den raka, alltså den tyska varianten. Ja, en, ettan två, och trean. Ja, precis. Okay. En, ja, det får två, du sagt tre, fyra. Så står det helt stilla. En oro i min kropp började sakta krypa fram. Nej, det klarar jag inte av. Det är en fördröjning också. Inte det, jag kollade. Jag la benen på min rygg och försökte springa därifrån. Men konstapeln här var snabb och sen så kastade. Det är skandal. Vi tar det frängen istället. Han sa nej, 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 det var inte det han tänkte sig. Inte det jag tänkt mig. Nej, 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 det var inte det han tänkt sig. Nya morgongänget Mix Megapol Göteborg, och vi fyller ett år idag, så vi firar det med att bjuda ombord Claes Malmberg på födelsedagstårta. Men du backar tårtan? Ja, tårtan. Alltså jag måste försöka tänka på att jag inte äter tårta så här tidigt. Det går inte. Jag får... Tänk också på att micken inte är farlig. Nej, jag för långt du, det är jag som ska. Jag brukar ofta tänka när man äter, jag har ju dratt två tårtbitar själv här nu, att när man äter på morgonen har man... Ja, jag vet. Det är bara det en bedrift. Men att man har hela dagen på sig att förbränna, va? Ja. Så det, man kan äta mycket fett på morgonen. Kan man pika med chips och sånt och så. Ja, och sen kan man förbränna det under dagen. Brukar jag trösta mig med lite när jag äter så mycket som jag gjort idag. Ja, jättebra. Ja, bara tips, Claes. Ja, tack. Ja, det där med förbränning och jag vet inte riktigt om den har kommit igång än på mig. Så vid 60 tror jag den ska börja gå igång. Då rasade, vet du. Då rasade jag. Allting. Då får du komma hit och äta mer tårta. Ja, då kan jag komma och äta tårta. Kan du sitta varje morgon och äta tårta? Då kör vi igång med första och senaste här, Claes Malmberg. När var första gången du såg dig själv på tv? Det var någon dokumentärprogram när jag var med på Angeredsteatern, så gjorde de, filmade de någon grej där, och då var jag med i ungefär 12 sekunder och tyckte jag var världsberömd direkt och kände att alla på stranden i Lysekil som jag då var på tittade på mig. Jag tyckte det var oerhört besvärligt att vara offentlig person, kom ihåg. Har du det hemma på video eller någonting? Nej, tyvärr har jag inte det, men jag såg det någon gång i något sammanhang sådär. Ligger det på YouTube? Jag tror knappast det. Det har sån hög kulturell status. Jag tror inte att det är... Man får nog gå in på GP's kulturredaktion. De kanske har det. De visade nog på sina kalas och fester. Stor bild. Då kör vi nästa här. När var första gången du eldade upp något av misstag? Eldade upp något av misstag? Ja. Nej, jag har inte eldat upp något, men jag sköt en raket in i mitt eget vardagsrum. Har jag gjort. Det gjorde jag faktiskt. Det var från utsidan eller insidan? Från utsidan och rätt in. Alltså. Som tur var ingen där inne. Så att det här var första gången, Claes, som du gjorde någon drastisk förändring med din frisyr. Ja, alltså det är ju inte så mycket att förändra. Det enda förändring som sker är att jag får mindre och mindre hår. Men det påverkar ju inte jag direkt, utan det är ju naturlagar och gravitation och ålder som gör det. Så att den förändrar sig själv hela tiden. Men sen har jag en tendens att... Det är ungefär som att om jag köper väldigt... dyra eller fina kläder, det spelar liksom ingen roll. Jag kan lika gärna åka till Ullared, för det ser ändå ut som om det kostar 12,50. Så att, och lite samma är det med håret lite grann. Att jag skulle gärna ha ett böljande vackert hår, men framifrån tycker jag det ser rätt bra ut. Men när jag står i hotellhissar och ser att jag har släppt upp i, så känner jag liksom som att det är två personer. En framsida och en baksida. Det är det ju på alla människor. Ja, ja. Men är det någon person, skådis eller liknande, som känner att den personens frisyr vill jag ha? Den personens frisyr vill jag ha? Måste det vara en skådis? Nej, det vem som helst, en offentlig helst, person. Ja, alltså... Anders Borg till exempel, finansminister. Hans ja, det har varit lite fräsigt. Visst hade det varit snygg i det? Hästsvans och ring i örat. Alltså, ring i örat har jag inte med håret. Jo, men Anders Borgs frisyr kan jag tänka mig ha. Claes Malmberg, senaste gången du fejkade att mobilen ringde för att slippa prata... Men då, jag kan inte fejka att den ringer, det hör man väl? Man kan låtsas att man har den på ljudlöst, vet du. Ja, herregud, så avancerad är inte jag. Alltså, men nej, ja, nej. Det vet jag inte. Men det kan jag inte svara på. Det är ett bra knep annars. Ja, det är det nog, va? Ursäkta mig. Oh, vänta. Så. Ja, just det, det ringer. Ja. Jag ska testa det. Jobbar jag bara om det ringer då när du har den i örat på låtsas. Just det, då blir det pinsamt. Det är lite pinligt, ja. Det här var första och senaste med Claes Malmberg. Ja, tack. Åh, vad mysigt. Hur kändes det? Ja, det kändes bra. Det är lite nervöst när man ska svara sådär kort och snabbt. Men det är kanske bra. Hur många rätt hade jag? Alla. Ja, jag tror att alla rätt. Det är ju ditt liv. Ja. Jag bara får fråga en snabb fråga. Får jag gå på toaletten nu? Du är under Eggers. Reklamen. Ja. Och Claes, kan du hänga kvar med oss lite sånt till? Jag tror du kan du gå med. Jag tror ja, det är jag. Och peka ut riktningen. Ja, peka ut riktningen. Morgongänget, vi firar ett år idag helt enkelt på fredagsvagnen. Vi önskar jättegod morgon. God morgon. God morgon.